Ja, från ingenstans kom det totalt spöregn. Ja, helt sjukt. Och som vanligt så tänker man att det går över, väntar man. Och sen går det inte över. Så tänker man, byxorna då? Ja, vi väntar. Och sen bara, nej, nu är det bara på med. Ja, så att på med byxor nu. Så Ira ser ju väldigt nöjd ut. Ja. Är vi på plats, kyrkans fjällgård i Jäckvik, och det här äventyret startar igång, ett nytt äventyr som vi har sett fram emot. Det är jag och min fru som håller i kameran, hon kommer säkert synas snart. Men nu är vi taggade. Vi är på plats och äventyret börjar som sagt var. Och när ni ser det här så har ni säkert sett en fin introfilm med massa fina bilder och saker som händer. Och det är ju lite fascinerande för att det har inte vi sett än. Vi har ju precis landat här. Vår underbara son skjutsade oss hela vägen hit, så att det var en fantastisk, väldigt snällt, för det är rätt krångligt att fixa allting. Så våran bil står nu i Hemavan och väntar. Så att det är en lång sträcka och troligtvis kommer vi dela upp i 2 filmer då. Del 1 där vi går ifrån Jäckvik och går till Ammarnäs, och sen från Ammarnäs till Hemavan då, som är en signaturled. Så att det är det vi ser fram emot nu. Vi har ingen stress, ingen jäkt. Vi kommer kunna ta den tid vi vill helt enkelt. Det är Milla med på bild? Ja. Ja, så att inte ni tror att jag står själv här. Så att, hur känns det? Det känns jättebra. Ja. Inte lite läskigt som jag tycker att det är. Läskigt, ja, det är lång tid så att vi ska gå. Yes. Men vi har ju hur gott om tid som helst. Så jag tänker att vi behöver ju inte stressa liksom. Nu lämnar vi Jäckvik och kyrkans fjällgård. Det var väldigt fint, kan jag rekommendera. Det var jättetrevlig personal där. Och skön stämning. Och så lämnar vi sjön här, som förhoppningsvis var med när vi filmade alldeles nyss här på startade den här äventyret. Och det som är speciellt med den här sjön är att det är Sveriges djupaste sjö. Och då undrar du, vad heter den? Och det borde jag komma ihåg, men det gör jag inte. Så jag kommer skriva det här. Kommer jag skriva vad det heter, den sjön. För det är ändå lite speciellt då. Millan försöker få ordning på sina stavar medan vi går. Kommer säkert få stanna till och fixa det här, med Ira är så ivrig att komma igång så vi vill få ur hennes frustration där. Så
Det som kan vara bra att känna till här är ju att den här starten från Jäckvik när man har kommit hit, där har man ju inte riktigt ansträngt sig för att skylta upp. Så det är inte så tydlig markering. Det är små hemmagjorda skyltar som visar att var Kungsleden startar. Så det är lite speciellt. Det är inte så maffigt som man skulle kunna förvänta sig från Sveriges största led, eller kändaste led i alla fall. Första delen då man går in, när man börjar jobba sig upp på höjd, så är det ju mycket björkskog och ganska vad ska man säga, murrigt, eller hur ska man uttrycka sig. Så att, men ungefär 3 kilometer ser det ut så här till man kommer upp på trädgränsen där. Vad kan vi säga, Millan? Hur varmt tror du att det är? 15. Ja, jag skulle också gissa 15 grader ungefär. Och det är mulet. Det är risk för regn, men det här är nästan... Ja, det är precis. Det här är nästan perfekt att gå i. Alltså. Sen kan man ju då... Går ju inte med lätt utrustning alltså. Jag går med 22 kilo. Alla mina kompisar som håller på med lätt utrustning kommer ju bara bryta ihop när de hör det där. Men så är det. Men då kan jag tillägga att ungefär 4 kilo av det är ju kamerautrustning. Drönare och den fina kameran och GoPro-grejerna och sådär. Så att det är inte jättekonstigt. Och sen är det ju, den här ryggsäcken är ju fantastiskt skön att bära, men den är ju otroligt tung. Så bara ryggsäcken och tältet Nalo 3 GT då med en footprint dessutom, då landar jag på 7 kilo bara på ryggsäcken och tältet. Så att, ja, skylla sig själv lite grann. Men jag vill att vi ska ha det bra nu. Så bra det går, tänker jag. När vi ändå är ute så här länge. Så här länge har vi aldrig varit ute tillsammans. En vecka vi var ute tillsammans, men det är några år sedan. Lite träskigt och bräskigt här. Tyvärr.
kommit upp på högfjället. Jag börjar gå vanlig väg. Vad skönt när det är så lite plattare. Ja, exakt. Inte gå bara från björkarna. Nej, riktigt, riktigt fint faktiskt. Ja, då är vi framme vid Pieljekaise nationalpark. Så säkert det är helt fel, men det är där vi är i alla fall. Så kul att vara i en nationalpark. Ja, efter att ha fått gått lite här på högfjället. Superfint. Hoppas jag fått med någonting här på kameran så man förstår hur fint det var. Så säger vi hej till herr och fru Trädgräns. Kliver vi ner igen bland mygg och elände. Så ja, det var ganska lugnt så jag ska inte överdriva, men visst, man måste ju ha myggmedel på sig. Så är det ju. Ja, snart är det dags för lunch när vi kommer fram till den här stugan som jag inte kommer ihåg namnet på nu, men den kan jag skriva namnet på. Här får det bli lunch. Det blir perfekt. Sitter vi i stugan i skogen och myser. Käkar pasta bolognese. Vi har aptit, asdåligt som vanligt så fort jag är ute. Ja, pröva att filma där får de se. Det är som ett litet kök. Vilket som helst. Jag vet inte om man ser på kameran, men det är mycket hjortron. Eller hur, Milla? Jättemycket. Hoppas man kan se det. Orangea små pärlor. Ja, verkligen. Och nu är inte jag någon hjortron-expert, men det ser inte jättelångt borta. Men vi kände på någon här, de var hårda så att satt så här riktigt fast fortfarande. Ja, mysigt. Annars är vi nu nere vid dalgången nu i naturreservatet här, eller parken, nationalparken. Så ja, snart kommer det börja gå upp för. Men man kan väl säga att om första delen fram till stugan var väldigt lättvandrad, förutom att det gick uppåt, så är den här ganska svårvandrad faktiskt. Mycket sten. Ja, mycket sten. Så att det tar sin tid här. Ja, från ingenstans kom det totalt spöregn. Ja. Ja, helt sjukt. Och som vanligt så tänker man att det går över, väntar man. Och sen går det inte över. Så tänker man, byxorna då? Ja, vi väntar. Och sen bara, nej, nu är det bara på med. Ja, så att på med byxor nu. Så Iras är ju väldigt nöjd. Ja. På sidorna på din jacka, eller? När vi står still så blir det ruggigt mycket myggor alltså. Sjukt jobbigt. Efter det här regnet så var det som att de dök upp överallt. Ja, då har vi gått ut ur Pieljekaise parken, nationalparken. Och ja, det regnar
inte något höjda väder. Otroligt mycket mygg. Så att jag måste nog vara helt ärlig. Jag kommer inte längta tillbaka hit. Inte till Jäckviks, den här trippen i alla fall. Nej, den här parkdelen var ju inte rolig alltså. Men mycket vildmarkskänsla. Vi har mött några vandrare. Det är ändå Kungsleden, men inte jättemånga liksom. Så ja, det är 7 kilometer till Adolfström. Jag tror vi kämpar på dit. Vi var inne lite om vi ska slå upp tält, men hade det inte börjat öka i regnet så hade vi nog gjort det. Men det är så trist att slå upp i regn, även om man måste det ibland. Så nu går vi över den här bron. Och som vanligt, Ira alltid taggar när man ska gå bro. Jag vet inte riktigt vad det är. Jag tycker det är läskigt men samtidigt roligt. Så. Då är jag på plats i Adolfström och vi bor på Adolfströms fjällgård och vi kom hit sent igår kväll, spöregnade och det var en tuff vandring, mycket upp och ner och vi kände att vi tar in på ett hus eller en liten stuga och vi hade ändå tänkt att vara här och fiska så att det blir perfekt tänkte jag. Så nu är vi på plats och ska iväg och fiska lite grann. Vi har sovit gott, jätteskönt. Och vi tar en fiskedag här helt enkelt. Ska vi se om vi får någonting. Det vore kul att få upp en röding eller någonting. Så jag tänkte faktiskt passa på att filma lite grann i den här fina handelsboden som är känd. För att den är väldigt pittoresk och finns mycket detaljer och ändå saker som man behöver handla. Så att, ja, kul. Vi går in där och filmar lite grann. Som ni ser finns det ju mycket detaljer att titta på i den här butiken. Här kan man ju vara ett bra tag och bara sitta och titta på allting. Ja, mysigt. Fin kassa där och allting. Ja, riktigt härligt. Här inne har man lite fiskegrejer om man behöver handla. Så också lite friluftssaker. Det absolut viktigaste man behöver. Så genomtänkt och fin butik. Rekommenderar jag att gå in och titta på och handla såklart. Man kan köpa upp sig på det som behövs. Härligt! Det är äntligen dags för lite fiske. Och det vi hade planer på att göra under den här trippen, att inte bara kubba på utan stanna till och hinna fiska lite. Så jag bär ju med mig ett sånt här litet spöset. Det här väger ungefär med drag och allting cirka 680 gram. Så jag tänker, får man en öring eller en röding så är det ju värt det tänker jag. Så att, det här ska bli skitkul att köra lite grann. Hoppas jag hittar någon fiskesjö också längs vägen sen på flera ställen. Och kanske bara kasta lite grann. Här är ju sjöar som är runt Adolfström då. Och det kostade ett fiskekort var 60 spänn. Så att jag tänker att det är ju ingenting att bråka om. Utan det är ju bara att köra tänker jag. Så att det ska bli kul. Se om det blir någonting.
Jag såg borta vid forsen där tror jag inte man får stå, men där vakade det väldigt mycket. Så att det känns hoppfullt. Jag tror jag ska börja med en sån här liten spinnare. En sån här Blue Fox. Den fanns redan när jag var grabb. Fått otroligt mycket fisk på de här. Jag gillar dem skarpt alltså. Så att vi ska nog se. Vi ska nog kunna smälla på. Ja, kul. Kör vi. Ja, spöet jag använder är ett 240 spö. 4 delars 5-25 gram. Jag har faktiskt fått lite fisk på det här så att det funkar. Det är ett ganska billigt spö så man behöver inte vara jätteorolig om det ska gå sönder. Det med att bli tråkigt. iFish är märket. Ja, vi ser att det är väldigt grunt här så jag får pröva och jag får nog veva ganska snabbt här tror jag. Jag står aldrig och fiskar för länge på ett ställe. Jag rör mig nästan alltid rätt ut taget. Kör som en, man ska säga, en solfjäder liksom. Och sen det är färdigt så då går jag vidare. Men det var kul, det finns en slog precis bredvid så att något livstecken fanns det. Det är alltid kul med fiske. Det ser också väldigt grunt ut men några kast. Inga efterföljare, stora kontor. Där, nu har jag bytt till The Stagger. En sån här rosa skimrande. Jag har faktiskt fått röding på den här. Så att jag vet att den funkar. Kanske den där silverfärgade foxen kanske var för tydlig i vattnet. Så att de inte... Vi går på den, vi testar. Fiska på här ett par timmar faktiskt och varit ganska dött men väldigt mycket drag runt omkring, mycket vak och det är full fart, stora fiskar som vakar också så det kanske är insekter de är uppe och plockar. Men jag gick downsized, gick ner på den här lilla som är en sån här Vibrax Super, jag tror att det är någon avfox-varianterna. Den här, då var det lite liv i alla fall. Så hade 2 ganska schyssta, 3-4 hektos som stötte på draget och var med hela vägen in. 2 stycken som följde då. Och sen hade jag ett hugg från en liten, jag såg när den tog. Det var bra att den inte fastnade för den var så liten. Men den här, då var det väldigt fart, konstigt egentligen. Så jag kör några kast till, sen är det nog dags att gå hem till Millan och Ira. Så där då har vi lämnat den här lilla fina pärlan Adolfsrön. Och jag kan rekommendera den skarpt. Väldigt trevliga som hade själva lanthandeln där och allting handelsboden.
Jag gick och pratade en längre stund med mannen där. Fick lära mig mycket om vildmarken och björnar och vilt här. Så jätteintressant faktiskt. Så är ni här, missa inte den chansen. Bäverholmen drog vi förbi och är nu ute på Kungsleden och kör för fullt helt enkelt. Det regnar men inte så jättefarligt. Det kommer att regna hela dagen, det vet vi. Ja. Lite spännande. Alldeles gung. Det var det där då? Ja, gungigt. Ja. Det var ganska roligt. Men den kändes ju inte så här 100% säker. Men det är klart att den är det fattar man. Men ändå. Ja, det var roligt. När man går Kungsleden så trodde jag att det skulle vara som när vi var uppe i Abisko, att det är så här som en motorväg liksom. Men så här kan det faktiskt se ut också. Det är, tror eller ej så är det faktiskt Kungsleden vi går på här. Så det är helt uppenbart att sträckan här mellan Kvikkjokk och Ammarnäs är ju väldigt lite använd helt enkelt. Det möter lite folk, ser lite vandrare. Så det är faktiskt en riktigt bra vildmarkskänsla när man går här. Inte riktigt vad jag hade trott faktiskt, om jag ska vara helt ärlig. Ännu en bro. Den gungar fint. Då är vi i stugan vid Badasjokko. Garanterat fel uttal. Jag försöker. Och en jättefin stuga. Och vi är helt själv. Mötte en kille som gick Gröna bandet. Många gröna bandare. Otrolig respekt för de människorna. Så att nu käkar vi lite grann. Sitter och myser inne. Och Ira har käkat lite också. Sitter och väntar på husse som vanligt. Vad är det för något vi äter? Ja du, det är väl någon blandning av någon granola och müsli kanske och mjölkpulver. Ja. Ja. Man tager vad man haver. När man kommer upp ifrån skogen här så kommer man upp. Man går som strax ovanför trädgränsen. Det är väldigt fint tycker jag. Så jag visar lite grann hur det ser ut. Det är som grönt
landskap liksom. Med lite träd. Och ja, nu är det lättvandrat. Men det gick uppåt väldigt lång tid där. Så nej. Tänk om det hade varit fint väder. Då hade det varit exceptionellt bra. Nu regnar det. Tycker det är viktigt med bra information. Här är får man inte missa inte. Vet man inte vad man ska. Ja, vi slog ett läger. Äntligen. Backe. Men det är ändå en tillgång till stuga. Närheten. Om man behöver värma sig eller någonting. Och ja, det är fin utsikt. Jo. Otroligt mycket mygg när vi landade där. Sanslöst. Så jag drog igång termacellen. Och den är ju... Jag tycker den är sjuk alltså. Den funkar riktigt bra. De är inte helt borta såklart, men nästan. Så, nej, riktigt bra. Är det kväll. Och spöregnat stort sett sedan vi började den här vandringen. Så att det är lite tufft. Men snacka om mysigt att ha sån här tält egentligen. Ett bra så här kvalitetstält. Jag gillar ju att ha lite utrymme så man ligger ju helt, ja, det är hur torrt som helst där inne. Footprint och sådär, så att även om det dyngs ut runt omkring så är det riktigt bra. Och Millan ligger bredvid. Så vi försöker softa lite grann. Ira där nere. Vid fötterna. Men jag käkar lite bredvid oss här. Tror jag filmade det. Så det ligger en liten stuga också. Så där hade de som var innan hade dragit igång elden där. Så att det var varmt så vi kunde tina upp oss och liksom värma upp kläderna där. Så att vi fick de torra, hyfsat torra i alla fall. Några grejer hänger kvar där. är det 3 som bor där. Ja, precis. Nu är det några stycken som stannar kvar där inne. Gav upp det här regnvädret. Men det är ju mysigt. Det blir värre imorgon bara när man ska plocka ihop allting. Men nu är det mysigt. Så, ja. Som vanligt när du är i fjällen, Milla. Alltid spöregn. Ja, morgon efter en ganska, eller superregnig natt. Ingen höjdare faktiskt. Och man känner att innan man fått organisation på allting, man är vovve och vi är 2 vuxna, så det blir lite kaotiskt. Men blir en hel del kondens. Jag glömde öppna en ventil bland annat, så att det blir rätt mycket kondens i tältet. Det är inte så bra faktiskt. Så ska försöka bära ut det här kaoset medan Millan håller på och fixar det sista i tältet. Då lämnar vi den här platsen. Tältat. Enda vi lämnar efter oss är ett litet hundhårsgrej. Och ja, det var en helt okej plats. Det var 3 stycken som tillbringade kvällen i stugan där. Men det gjorde inte vi. Så att vi börjar på oss. Det duggar lätt. Det har regnat hela tiden egentligen. Så det här är väl det bästa vädret vi kan önska oss egentligen. Ja, så är det. Sen har man inte tur när det gäller väder när man är uppe i fjällen. Jag kommer faktiskt inte ihåg vad stugan heter här, men jag kanske kan sätta ut det sen. Ja, är du klar Millan? Ja. Ja, stugan heter Snjötjöltstugan. Det var säkert helt perfekt uttalat tror jag. Ja, vi går rätt mycket i sån här, rätt fint i och för sig när man kommer ut i de här björkskogarna. Så går man rätt mycket i så här öppen hed. Det är mycket vatten runt omkring på den här sträckan. Det är ju väldigt trevligt och väldigt fint. Även om vi båda nu längtar upp till högfjället.
Helt klart alltså. Men här är det väldigt, jag tror att det beror på allt det här regnandet, men väldigt mycket mygg och knott. Så nu kommer faktiskt myggluvorna fram här. Huvudena. Så att ja, man får lite fred runt öronen där. Så ja, det är bara kämpa på här, tänker jag. Ja, den här delen av leden är väldigt lerig. Tyvärr. Det är inte bättre att det har regnat för mycket heller, såklart. Men det var en ganska lång sträcka nu med där det är väldigt geggigt och sumpigt. Så att ja, det är vad det är. Det är bara att ta tag i det där och kämpa sig igenom leran. Så är det. Men ja, förvånansvärt geggigt i alla fall. Är det roligt? Jag vet inte om man kan säga roligt, men man måste ta sig igenom det liksom. Exakt. Annars kommer vi inte fram. Nej. Och det är i alla fall en upplevelse. Jo, Ja. i sig. Även om det inte är det roligaste så är det en upplevelse. Ja, du är duktig tycker jag. Jag är också duktig. Ja, du är duktig. Båda är duktiga. Där har vi slagit upp tältet. Inte så tokigt, eller hur? Så att där borta hittar vi nu, har vi vatten och ja, är riktigt, riktigt fint. Ska filma lite mer här tänker jag, så ni får se hur tältet är uppsatt.
dubbla krokar om det mot all förmodan skulle behövas. I riktning mot vinden. Ska försöka få inget massa kondens. Hej hjärtat. Hej. Ja, men nu är det morgon och vi försöker att packa ner tältet där för jag uppehåller i regnet. Men det är dimma så det är nästan som duggregn när man känner liksom. Så det är lite organiserat kaos här nu. Försöker få ordning. Ja, jobba på. Så att ja, men det är vad det är helt enkelt. Klockan är ungefär 7 och det är inte så kallt. Kan det vara 13-14 grader skulle jag gissa. Och vi har sovit bra. Båda två sover bra. Och eftersom det är mycket mer blåst här så är det mycket mindre kondens. Även om det var extremt mycket. Alltså vi har ju jätteblöta kläder. Så det var ju inte konstigt om det blir kondens. Hela tältet är fullt av dyngsura kläder. Så. Ja, ett tips till alla då. Det är ju att inte glömma en sån här. Alltså en trasa att torka kondens med. Och även torka på utsidan tältet. Igår var jag tvungen att bära tältet på utsidan. Och nu kan jag liksom hela tiden torka bort. Och det är jättebra även när jag sen nu ska packa ihop tältet. Så ja, men det är en så jätteviktig grej som man verkligen inte får glömma och lätt att glömma. Och på all kondens på insidan så är det superbra bara att gå och dra av liksom. För är det dyngsurt och det är liksom ingen sol överhuvudtaget. Om man är 2 vuxna och en hund då kommer det bli väldigt mycket kondens liksom. Allt är ju blött. Så ja, ett bra tips att ha med sig. Nu är vi på väg. Har vi brytit lägret där. Kanonplats alltså. Riktigt fin. Ja, och väldigt lite folk. Vi mötte en kvinna igår och så såg vi en vandrare på avstånd. Så det är nästan svårt att förstå att man är på Kungsleden. Så det är verkligen som de säger att den här sträckan mellan Kvikkjokk och Ammarnäs är den mest eller minst vandrade då. Och så vi ska förstå det för de vi pratar med säger ju att det är inte jätterolig vandring från Kvikkjokk till Jäckvik. Och jag kan inte påstå att Jäckvik till ungefär till den här som jag kallar snuttestugan. Jag kan inte uttala det namnet. Där vi var i alla fall och sov bredvid. Var inte heller särskilt skojig. Ganska jobbig vandring faktiskt med mycket bröte och grejer. Men sen efter den har det varit fantastisk vandring. Man går liksom uppe på hed hela tiden. Och jättefint. Och tyvärr är det ju extrem dimma så man kommer inte se så mycket. Men så här ser det ut där vi går nu i alla fall. Så tar oss ungefär, gick upp 7. Med all packning så ska fixas och allting ska donas. Så att nu är vi iväg strax innan 9 då. Det tar lång tid. Mycket att fixa med. Let's go where the water meets the pond. Is your worry free your mind? Ja, har vi kommit fram till ett litet vad. Det är man inte så van när man går här för det är broar hela tiden. Så Milla nästan funderar, du säger där borta va? Där skulle man också kunna gå. Undrar om inte du har rätt där borta. Alltså. Jag tror att det är där. Vi testar.
Ja, målet är alltid att inte ta av sig kängorna, så att vi kommer inte att göra det. Vi prövar att köra med kängor. Ja, så nu drar jag igång. Ja, men nu är vi framme vid ett vägval och vägvalet består i att gå gamla Kungsleden direkt ner till Ammarnäs eller ta den här omdragningen till Räfallstugan. Räfallstugan ligger där borta. Och vi känner väl att du har ju ganska kraftig blåsa på ena foten. Ira har fått så här fukteksem. Har aldrig haft någonting. Hon har varit blöt nu i, vad är det, 6 dagar? 5 dagar. Så ja, och jag är allmänt sliten också. Så vi tänker väl att vi tar och försöker komma ner till Ammarnäs så fort som möjligt. För att få till lite vilotid inför nästa sträcka mellan Ammarnäs och Hemavan. Precis. Ja. Det är en bit kvar här från kan jag säga också, så att vi är inte framme direkt. Men nej, så får det bli, va? Nu kommer jag över gemensamt, så vi beslutar det nu. Så nu går vi längs gamla Kungsleden. Man ser gamla rösen som sitter kvar, men ingen uppmärkning. Vi får vara lite mer alert kanske på kartan där. Jag ser ut så här så är det inte så mycket att tänka på. Ja, men det är bara att klampa på där. Sen tänker jag när jag får lite telefonkontakt, kommer över kullen, berget här borta, så ska jag ringa och boka boende så kan vi få sova inne i natt. Och framförallt bara avfukta allting, torka. Det kommer att ta sin lilla tid kan jag säga. Ja, vi fortsätter och jobbar oss neråt mot Ammarnäs. Ser ut som att vi har lyckats få ta på ett rum där i alla fall. Eventuellt har våra förnödenheter kommit också som vi har skickat efter. Så får se. Kolla på det här molnen som kommer, eller dimman i bakgrunden. Jag ska filma lite bättre. Mäktigt när man ser molnen så här. Och dimman bara rullar in mot den liksom. Här, dimman ligger kvar längs kanten. Även om den börjar lösas upp lite grann nu så är det ändå... Ja, men dit ska vi. Så det ser hoppfullt ut. Ja, viktigt när man har lundhågskängor som vi båda har att liksom lufta fötterna och byta strumpor gärna mellan dem. Vi har väl inte skött det jättebra, vi hade kunnat gjort det lite oftare, men nu sitter vi och fixar, byter för fullt. Och ja, man kan väl säga i alla fall att kängorna är ju helt suveräna som vanligt tycker jag. Inte en droppe vatten kommer in. Så att ordentligt insmorda innan man ger sig iväg, då håller de verkligen alltså. Sen är det här att man måste ha dubbla strumpor och byta liksom. Så det är så det är. Men riktigt schysst. Millan ska plåstra om sina också, så hon lägger ner lite extra tid där på det. Då är vi framme vid vägskylten. Vi trodde det var typ 8 kilometer kvar. Men Millan, det är 14 kilometer kvar. Ja, oj. Precis. Ja, det är väl bara, det är vad det är. Så att vi vet i alla fall att vi har en dusch och
Ja. Ja, nu är det lite själsdödande grusväg. Eller egentligen, jag gillar att gå på grusväg, men så att Mira, här så är det, ja, det går undan i alla fall kan jag säga. Det var så mycket höjdmeter så gick ner så jag slog lock på öronen på oss båda. Så att, men nu har vi inte käkat någon lunch så vi måste väl stanna till snart och göra det. Men vi är ruggigt motiverade för att komma fram också dessutom. Men klart, det är svårt att komma fram om soppan tar slut helt i tanken där. Så något måste man väl försöka trycka i sig i alla fall. Ja, jag bara kämpar på helt enkelt. Ja, men nu är vi framme i Ammarnäs och det blev en väldigt tuff vandring igår. Den har varit väldigt lång. Så att det var skönt att få komma fram till hotellet här i Ammarnäs. Så där har vi sovit i natt. Han till och med käka och så att man får tillbaka krafterna helt enkelt. Och nu tar vi en vilodag, kanske 2 vilodagar. Millans fötter är ganska ordentliga blåser faktiskt, tyvärr. Så att kan behöva någon dag extra. Men vilken härlig pärla den är, Ammarnäs. Jättefint alltså. Och nu står jag vid den här berömda potatisbacken här. Faktiskt coolt att se. Den är väl, ja, den är i alla fall garanterat känd i hela Sverige. Men jag tror att den kan vara känd lite grann utöver också. Så att, ja, mysigt att vara här. Skönt att få ladda batterierna lite grann i Ammarnäs centrum här. Om man nu kan säga att det är ett centrum. Men då kan det vara bra att känna till. Här bakom mig, som jag hoppas man ser, där är det en busshållplats. Och den är öppen dygnet runt. Så där kan man, liksom, har man vandrat så kan man ta in där. Och finns toalett och värme där inne. Om man sitter torrt liksom i väntan. Annars kan det vara bra att känna till är den här guidecentrum som är bakom mig här. Där har man, ja, självklart all guidning till fiske och sånt. Men man har också extremt bra hamburgare. Vi har inte testat dem än, men alla vandrare vi möter pratar om de där hamburgarna. Så att de ska nog vara riktigt, riktigt bra. På här borta, om man tittar rakt bakom mig nu, så har vi Ammarnäsgården där vi håller hus då. Och även Naturum där man kan få hjälp med frågor och sådär. Och sen slutligen så har vi rakt bakom mig här så har vi ICA-affären som jag trodde var en ICA-affär. Det är ingen ICA-affär, det är någon form av lanthandel bara. Men grymt väl, vad ska man säga, finns det allting där egentligen som man kan behöva. Fiskegrejer, fotvård, ja men allt sådär. Så att, ja, perfekt egentligen. Ja, nu är vi färdiga med våran vandring. Första delen. Ja, första delen. Och vi befinner oss i Ammarnäs, den här fina lilla byn. Får man väl säga att det är en pärla. Vi har varit i potatisbacken och tittat. Vad har vi mer tittat på? Vad har vi mer tittat på? Fina träkyrkan, va? Ja, just det. Och så har vi gått runt lite grann, tittat på älven och bara njutit. Ja. Ida håller på och jagar flugor och mygg. Hon blir jättevansinnig så man får hålla i fingrarna. Nej, men vad ska vi säga om vad har varit bra och vad har varit dåligt? Vi kanske kan börja med det som vi inte har varit så bra. Nej, första trippen då från Jäckvik till Adolfström var väldigt lång och den var lite jobbig. Skogspartierna, det var brokig terräng och plus att det regnade så det var inte tipptopp. Nej, liksom. och så gick man ju... Och vi var ganska slut. Ja, var Nej. väldigt liten del. Ida, ligg. Det var en väldigt liten del som vi gick på Högfjäll där. Väldigt liten del. Mycket skog. Ja, mycket skog. Och jag tyckte faktiskt ärligt talat inte att Adolfström upp till den här, vad heter den, Snjultrestugan.
Nej. var inte heller sådär jätterolig liksom. Så, Det var mycket blöt till ja, den. exakt. Så vad ska man säga? Det är ju efter vi hade varit på den stugan och där vi tältade sen, då var det en fantastisk vandring alltså. Den var ju superfin. Jag går som i en vacker dalgång med ett riktigt fjällhed där. Så vi hoppas att vi har fått med det trots att vi har blivit tvungna att filma extremt mycket med GoPro och inte så mycket med den här kameran då. Ja. Det som var bra med Adolfström, det tycker jag, båtresan över Ja, till jättemysigt. Bäverholmen, Ja. den var fin. Och han som körde båten var supertrevlig. Kaptenen där, han var naturbevakare så han var ju expert. Så jag hade kunnat sitta timmar och prata med honom. Nu fick vi gå en bit med honom och snacka faktiskt. Så det var mycket om rovdjur och såna grejer. Lärde sig jättemycket. Han hade väl lite av ett drömjobb. Ska jag byta jobb någon gång från polis så skulle det kunna vara till det. Det är lite sent kanske. Ja men du är inne på det. Vad har varit bra då? Jo, men det är sträckan efter Smultjestugan som jag säger att den heter. När man kommer upp på fjället lite mer så var det ju mycket vackert. Och vädret var hyfsat bra också. Precis. Ja, det betyder att det inte regnade. Nej, precis. Att det var uppehåll. Men jag trodde att du skulle gå in på lite att eftersom du tog upp kaptenen här så trodde jag det var alla personer vi har träffat. Jo, vi träffade en tjej som går Gröna bandet. Hon är från Litauen. Ja, hon var riktigt imponerande. Väldigt härlig tjej. Ja, hon hade hund också så att när vi skulle torka oss i stugan så fick vi ha 2 hundar där och Ira är som hon är. Men efter lite tag gick det bra också. Absolut. Så att, imponerande tjej. Men jag tycker skönast av alla har ju varit ett värmländskt par i våran ålder. Det är lite kul att se att det är liksom folk ute i våran ålder och drar. Riktiga tyngre lass. Ja, exakt. Riktiga legender alltså. De är riktigt sköna. De vill ha det bra när de är ute på fjället. De vill ha riktig mat med sig. De vill ha liksom bra boende och sådär. Så de bar ett tält från Fjällräven på över 6 kilo. Ett 4-mannatält. Ja, riktigt elegant. Mannen där, han hade en ryggsäck på 125 liter då. Så han bar nästan en bra bit över 30 kilo bara. Och kvinnan då, hustrun där, bar väl ungefär 25 kilo. Så att, vilka legender alltså. Det var superkul att sitta och prata med dem. Ja. Och Supertrevliga. Ja, verkligen. Och det visade sig också att de hade gått i Sarek samtidigt som Danne och jag var i Sarek. Fast de gick ju på den södra sidan av Rapadalen som är ännu värre än den norra sidan. Så att, sköna människor. Och det är ju faktiskt en stor behållning när man går så här. Alla människor man möter, de är så trevliga. Alla är trevliga liksom. Så att, riktigt bra. Så kul att ni har tittat. För oss fortsätter färden imorgon. Blir en ny film på det mellan Ammarnäs och Hemavan. Exakt. Så kul att ni har tittat. Passa på att prenumerera. Jätteuppskattat när ni gör det. Och gilla och kommentera. Det är alltid kul att höra. Och jag finns också på Instagram. Och där heter jag Magnus Konstapel i Vildmarken. Så får jättegärna vara inne där också och börja följa om ni vill. Så vi tackar för oss. Ja. Tack för att ni har tittat.